Så vi hoppas, vi håller tummarna. Helt enkelt. Får vi se hur man gjorde det här då. Det är konstigt att man kan glömma så mycket på en vecka. Det var liksom bara en vecka sedan jag körde här. Ändå känns det varje gång som att knapparna är helt nya. Är ljudet bra i spelet? Är jag bra? Hör ni mig klart och tydligt? Frågan är om jag ska... Kom inte förbi dem. Spelet är ganska lite lågt. Okej, vi kör. Och själv då har jag ju lyckats lista ut hur man får ficklampan att fungera igen. Så jag är väldigt nöjd faktiskt att jag ser någonting. Mahoney, thank God. We got jumped. Looters. We're trapped. Elevator's out. Whoa. We don't know where to look. Is he insane? Peterson wants to know if you're fucking insane. Those things have started attacking people. Känns som han såg mig, men jag kanske har helt... Asshole. Well, I'm sure as hell not making new best friends with one of those things. We shouldn't have done that back there. Kan jag krypa? Oh. Man, this feels so wrong. Crap. Oh shit. Oh hej. Could be anywhere. Man gör väldigt mycket oväsen av sig, tycker jag. Har du gjort det förr? Onödigt att gå med ficklampan bara för att jag kan den nu. Men... So, what do we do now? Hold on. Let me think. What did you think that noise was we heard earlier? Sounded like an explosion. I figured that out, genius. Frågan är vilka som pratar. What caused it? Gotta be Wade. Ja, det är någon där uppe. I heard he's trying to kill that creature by setting traps. Remote charges, can you believe that? He's gotta be crazy. Maybe that's the answer. I heard that Wade has some kind of safe haven up near the Galleria. We could go there. Did you not hear what I said? Crazy fuckers blowing stuff up. No thanks. We're running out of options. Then shut up and let me think. This is horrible, huh? Shut up and drive. You know, Fauch. Hello. Hur är läget? How are you doing? Wow, nej. Okej, nu tar vi det lugnt. Du står där och jag står där. Tillsammans. Härligt. Gött att höra. Nu är frågan. Man gör fruktansvärt mycket oväsen av sig. Väldigt konstigt tycker jag. Här är en dag. En döing. Ska gå ner och titta på honom.
kan inte ha mer grejer heller. Vad är det här? Förra veckan kom jag ju då på hur man använde medikit. Vilket är helt fantastiskt. Jag har inte behövt göra det där förut. Det var kanske därför. Eller så vet jag inte riktigt. Error. Bam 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 bam. But we need investment. The company and all its guy. All right. Smythe, I've been looking over your report on the Weyland-Yutani androids and your proposals for improving the working Joes. Now, I appreciate the work you put in, but understand we live in different worlds. Yours is full of extrapolations and estimations. Mine has an executive suite and $8,000 suits. Bottom line is, I gotta look after the money, buddy. I hired you because you were the cheapest, not the best. Find a way to bring these costs down, huh? Ransom out. Åh nej, börjar igen. Schysst han var så att jag var billig men inte. Tjena gas! WhatsApp! Alltså är det jag som gör så mycket väsen av mig? Det är helt otroligt. Man kan ju höra mig på flera mils avstånd. Ja men det låter som en bra kväll. Nej. Jag gör väl inte speciellt mycket jag heller. Sitter och spelar lite bara. Så han mig nu. Över tusen. Stå upp. Stå upp. Gick jag runt nu? Nej. Nej. Som in i helsike. Jag var tvungen, jag fick värsta snedblixten plötsligt en kväll när jag låg i sängen. Då bara, men tänk om man håller in ficklampsknappen. Det måste ju gå. Och då var jag tvungen att springa upp. Jag var precis på att somna. Jag var tvungen att springa upp och bara starta spelet och testa. Och det funkade. Och vilken lycka då. Eller hur? Det får man faktiskt. Så nu har jag ficklampa. Pretty nice, som jag får säga det själv. Pretty nice. Yes. Oh my god. Amen. God damn it. Inte döda mig nu. Ja, eller hur? Gas 97. Det är väldigt, väldigt nära nu alltså. Men det har varit 97 nu i säkert... Ja, jag nu har inte jag streamat på en vecka så... Ja. Men... det har varit där nu länge. Jag tänkte faktiskt krypa fram den här gången. Jag känner att då har inte... Alien mig. Jag har blivit taktiker. Men det kommer bli ganska mycket spelande i helgen. Så jag kanske når mina tre följare nu i helgen. Får vi hoppas. Hur går det för dig då? Ditt... som jag inte kommer ihåg. Jag har så mycket annat i huvudet. Ja, precis. Är ni störst i Sverige?
framåt. Ja, det brukar vara så. Man fixar en bugg så får man tre nya. Det är lite som om... Var är jag? Nej, det är bett. Man ska inte brådska. Heter det brådska? Ja, men jag tycker du och... när jag är inne hela tiden är det där och sitter och pillar, ser man. På Discorden som man för övrigt får gärna joina. Det finns en liten knapp här under här. Som man kan trycka och sen kan man joina oss. För det är riktigt roligt grejer som hänger där. Det vill man inte missa. Find a way to power up the check. Okej. Okay. Jag vet inte riktigt vad jag söker. Här. Nu händer saker. Security access. Find a way to power up the... Okej, check. Det var ingenting där. Men nu har vi power. Kör om nu ifrån då. Vart är jag? Vad gör jag? Vad gör jag här? Okej. Just det, vi ska upp. Just det, vi får inte springa. Okej, vi får krypa. Jag ber om ursäkt för det här, men... Kom igen nu. Ja, det där var så sjukt irriterande. Fan vad irriterad jag blev på sånt. Och jag är inte den som blir lätt irriterad. Så är det uppspel på spel. Jag brukar vara liksom lugnet själv. Vart har du åt? Jag skojar inte. Hallå? Nej, det här var fruktansvärt irriterande. Så här får inte hända. Behöver inte gå in dit igen, för jag vet att det är E3 eller fan inte, E5. Den kom från ingenstans heller. Bara helt... Nej, jag har inte tagit... Jo då. Lätt att jag är syfus, jag vet inte vad du pratar om. Jag är lugnet själv. Påminn med mig om att om jag går för fort så ska jag krypa. How can I help you? I need a compression cylinder. Sluta bläng på mig. Row 1, stack B. Follow me. Just keep the noise down, okay? Påminner om det på lördag efter 21. Jag behöver ingen anledning till att hetsa eller lugna ner mig på lördag. Det är nog ni som behöver. Syfus, är det så att du också är Dark Souls beroende här? Jag har hört att Kassa också är skapligt taggad på att jag ska fortsätta. Men det är bara ett rykte som går. Ja, men gå in och dö där. Ja, hej då.
Bye bye, sweet dreams. Sweet dreams of made of. Burn, baby, burn. Okej. Okay. Egentligen kan jag inte förstå vad det var egentligen jag gjorde för fel. Förutom att jag sprang. Men. Nope, jag kan inte spela det spelet själv. Men kolla på andra är helt okej. Okay. Så du får gärna fortsätta med Dark Souls. Varför kan du inte spela det själv? Frågar jag nyfiket. Pallar du inte trycket eller? Jag förstår i och för sig. Det krävs en riktig elit för att kunna spela det. True story. Jag tänkte så här. Jag går upp hit och sparar. Så behöver jag bara köra om ingenting nästa gång. Jag skulle bli fattig snabbt. Tangentbord och mus skulle ryka snabbt. Joho, skojar du? Det är därför man har ett lager. Ifall sådana kvällar kommer som man där inte riktigt datorn lyder. Vad är det här cheers och där som man kan ge till varandra? Eller bits och sånt? Ja, det är inte, jag har inte använt det. Vad är en bit då? Vi vet ju alla att dataspel är materialsport. Ja, eller hur? Precis vad jag brukar säga. Det känns som att jag är på väg åt fel håll. En ära. Vänta, alltså jag vet inte tusan om jag går åt rätt håll nu. Där mappjäken. Jo, men jag ska väl hitåt. Skönt alls, jag ska hitåt. Hitåt ska jag. Så ska jag hinna. Måste åka upp en våning också. Så jävla jobbigt. Här finns ingen hiss. Hmm. Fan vad nice, jag ser en biljonär. Nice. Då kan jag lova att jag kommer spela Dark Souls. Vadå snart? Det har jag redan gjort. Jag ska bli heltidsstreamer. Nej, nu vart det förvirrat här. Nu vet jag inte riktigt vart jag ska. Ska jag gå ner igen? Return to Taylor with medical supplies. Här borta är mikrovågsugn.
vi går ner då. Jäklar det. Det är en döing här. Precis bakom mig ska det vara. Oh, vad det tål där. Så jävla tur jag har då. Var det bara jag eller? Han har 97. Jag väntar på de sista. Ah just det, det var hit jag skulle. Jag väntar på de sista tre nu. Det ska bli ganska mycket stream. Eller ska bara typ bli streaming hela helgen. Så jag hoppas att jag får mina sista tre då. Så kan jag planera in en 12 timmars. Så är det bättre. Safest. Yes, I can do it. Ja. Oh. Jag var uppe. Som flickan sa. Nej, usch. Vi ska inte börja så. Jag sa inte det. Stämmer inte nu Twitch eller någonting. Jag bara skojar. Ja, låt mig inte börja med så flicka skämt. För jag kan krax intyga att det är någonting som jag gärna över använder. De står och glor på mig, men de gör ingenting. Vad glor ni på? Ska jag gå upp och slå till dem? Hallå, få mig inte stämd nu eller någonting. Nu när jag har fått 5 öre, då ska jag kunna leva på det här nu. Ska jag inte bli stämd direkt. Okej, banna då. Hej, hej. Jag vet inte vart jag ska. Jag ska till Taylor. Hej, hej, ho, ho. Som flickan sa. Wow! Nu kanske sa hej hej och sen sa den killen ho ho. Nej, nu får det räcka. Där gick jag över gränsen känner jag spontant. Jag ber om ursäkt. Det är Gus som håller på att säga att jag får säga massa saker. Sifus, du får inte avslöja något nu här. Vi kan ha minderåriga i på streamen.
Vi får döpa det till pensionärsstream istället. Jag tror vi alla kan ingå i den skaran. Jo, gas, det är det faktiskt. Ja, jag tror nästan jag får göra det, Krax. Om det ska fortsätta med massor som flickan skämt så vet jag inte vart det här kommer leda till. Alltså, den här flickan klappar väldigt mycket. Sa killen. Ska du verkligen tillåta det där? Gas, det är helt korrekt uppfattat. Gud vad skönt att det är någon annan för en gångs skull. Det känns riktigt, riktigt bra faktiskt. Tobbe är glad att det inte är han som är mobbar som omväxling. Precis. Wow. Vi tar det jävligt lugnt. Nu låter det jävligt mycket, men här är i alla fall en hiss. Känner vi att vi ska gå igenom den eller ska vi? Det ser ut som att Tobbe sitter i morgonrock. Lätt att tro att han har fel typ av stream. Ja, men du vet, man ska ju köra så här, visa lite naket. Jag tänkte börja med det. På något sätt ska jag få mina tre tittare. Tack, Krax. Och förresten är det inte morgonrock, det är en tröja. Bara så vi har rätt ut den saken. Stör mig inte nu, jag ska hacka nu. Det är oerhört avancerat. Det är bara ett fåtal i världen som klarar det här. Så. Gas, vad gör du inne i ditt projekt just nu? Jag är så besviken. Ta inte, vi skojar bara med dig. Kom tillbaka. Vi menar inte att du är gammal. Så gammal är du inte. Bara lite. Förtidspensionär liksom. Eller bara liksom i början. I sent you a clear directive not to land on station. I told you we didn't hear your message. We understood you would be... Skål. Hey. Identify yourself. Det laggar. Bra, Gas. Relax, kid. Jag tror det blir spännande. What the hell is going on here, Marshall? Where's the security forces? You're looking at them. I've seen the creature. What is it? I don't know. Something brought here by Marlowe, the captain of the Anisadora. The ship that found the flight recorder. Is there anywhere safe left on this station? That creature's running around and the Seeks and Synthetics are less than friendly. Goddamn androids. Ripley? Taylor needs attention. Medical's a no-go. No-go? We can't take her there. We have a basic life support unit back in. Nästa vecka måste jag skriva upp att se Alien filmen. Han är ju gammal, inte ge massa smicker till han. Gus kommer aldrig mer på jorden igen då. Alltså, du tycker han är på jorden? Jag tycker hela ert lag är lite över svävar på moln. Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch. Tycker jag, Krax. Vi får diskutera det imorgon. Don't worry, Samuels. We'll get her out of here. Vet jag vart jag ska någonstans? Framgick det?
Reactivated Transit System. Det måste ju vara på en annan våning. Känner jag spontant. Det är ingen alien. Hallå. Nu får du fokusera, Gas. Jag vet att det är lite sent för gamlingar som dig. Jag var uppe så här sent, men... Nej. Tack. Men det känns inte som jag ska upp. Vad fasiken. Häråt ska jag. Varför ska jag häråt för? Är det någonting som säger att jag ska häråt? Förutom att det blinkar åt det här hållet så kan man ju nästan säga att jag ska hitåt. Okej, vi ska fortsätta. Jag kan inte mena att jag ska krypa hela vägen. Ja, men då gör jag det. Vill ni att jag kryper så gör jag, kryper jag. Som flik alltså. Det är uppenbart att det är någonting vi ska göra här. Åh, hej! Åh... Kolla, hon har värsta sån här... Vad heter det? Mobilklockan, ja. Det hade hon redan när hon gjorde det här. Då bara, nej, vi måste ha en mobilklocka. Va? Hiss. Då tar vi hissen igen. Det är mycket hissåkande idag. Hur var det man... By the way, finns det en invite kvar till Vision 2 beta om PC:n man vill ha? Yes, jag har också en eller två. Gas torch. Här ska vi gasa alltså. Vi ska gasa. Jag har inte en aning om vad det är som... Ja, titta. Nej. Okej. Okay. Oh, I know someone's in here. Hi. Det är ingen här. This place creeped me out even before it all went to shit. Calm down in there, you android fuck. Whoa. Ska jag skjuta honom? Boja! Nu händer det grejer. Kan det vara första avskottet jag avslå av avtryckt, avskottat, av skjutit? Ja, här är mer. Som flickan sa.
Nu vet du, nu. Va? Nej! Det är ju Robocop. Nu tar du det lugnt. Oh, crap! Nu kan vi prata om det här. Jag har alltid gillat Robocop-filmerna. Ja, men vad fan, det kan inte gå runt så här. Åh, men grattis. God jul och gott nytt år. Har jag inget kvar? Nej, det är inget. Wow. Kan man döda dem ens? Jag vet inte ens. Det ser jättehjälpsam ut. Men du, ska vi hålla på så här i kvällarna? Antingen dör du eller så... Där ja! Det fick du. Det är där de ska behandlas. Första Robocop är ju bra. Det andra hade behövt en remake. En pinsamt dålig. Är inte remaken med Joel? My bro. Bro. Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back. We can wait. Taylor can't. I can catch the next car. Your call. Vad... Jaha, han var här nere, roboten. Jag känner spontant att jag vill spara. Kan jag inte få det? Hur går det? Nej, skit då. Titta här, vet du, nu. Nu händer grejer här. Massa grejer på Tobelitos stream. Oh, har du hört det senaste? Vad som hände på Tobelitos stream igår? Det hände massa grejer. Inte borde ha den här på, känner jag spontant. Jag tycker alla var bra. Ljus. Måste jag styra? Nej. Men, herregud. Åh gud vad mycket jag styr. Nu ser jag vänster. Nu ser jag neråt. Som att det har någon betydelse var, när någonstans jag vänder, men... Och vad ska jag trycka nu? Kan det vara höger? Ja, men det var det. Fantastiskt. Titta! Det är helt otroligt hur jag lyckas. Okej, vi ska höger. Och höger.
frågor. Nu kommer spännande musik. Vad ska hända nu? Tänker ni nu? Hjälp, vad långt ner jag ska också. Det här är inte bra. Vad är det för ordet? Access, play. Hör du, Krax? Kan man få en statusrapport? Nice. Nej, är det så här pip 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 igen? Ja, det är klart det. Ah, det var ju där borta. Ska jag gå tillbaka ända dit nu? No way, Jose. Jag kanske är här för sig. Vad gör vi nu då? Jag bara, vad du ska. Vem har blivit dement? Ja, Gus. Gus är tillbaka. Okej, man kan göra så. Kom nu då. Kom nu bara. Då ska ni få. Maybe he's found a better site to raid. Or a way off this fuck heap. I sure as hell don't. That, today's the day we finally seal ourselves into the habitation. Booyah! Det är så vi gör. Var det någon som sa något eller? Man ska inte mucka med Tobelito vet du, för då... Då får man smisk. Ja, men det här flyttar ju på bra. Tycker jag. Vilken dörr öppnas då? Jag tror den här. Yes. Station serving the Solomon's Gallery of Mall. Colonial. Vart ska jag nu då? Får se. Bara först kanske. Som sagt, i helgen så blir det ganska mycket streamande. Imorgon kväll klockan 21 är det ju äventyrsfredag. Och därefter är det Division 2 som gäller.
på lördag så är det klockan 13. Tror jag det var Resident Evil 2. Och sen klockan 14 Resident Evil 2. Klockan 16 är Division 2 tror jag. Och sen är det en liten paus för att köra den där Uber-matchen klockan 21.00. Helt enkelt. Så det får ni inte missa. Det blir mycket stream i helgen. Så då får ni inte gärna hänga på. Det behöver jag, känner jag. Jag har varit ifrån över en vecka och det varit... Nej, det varit en tung vecka. Så då blir det slappna av lite. Och spela lite. Som sagt, Resident Evil tycker jag att ni får missa. För det ser jag faktiskt fram emot något enormt. Nice. Ska försöka få ihop de här 100 följarna. Som är målet just nu. Fuck the Marshals. Du var ju på rätt väg. Calm down. You're safe now. Waits has a plan. A plan? Really? His fucking plans haven't done us. Hallå, är de snälla eller är de inte snälla? Jag är förvirrad. Maybe we'll be safe here. For now anyway. Was that you? Ja, det var snälla. Did you get the transit running? Nice work. Tack. Ni gjorde ju verkligen ingenting för att hjälpa till. How's Taylor? Stable. Howdy, partner. Soon enough. Samuels is with her now. Okay. You managed to get transit up and running, so I guess we're even. Where's Ricardo? Skjuter den jävel. Prepping our next move. Look, I'm busy. I've got Marlow in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder. Where's Marlow's ship, the Anisidora? He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto. Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him. Känns som den här har buggat ur lite. Pip, pip, pip. Vart ska vi nu då? Vi ska rakt fram. Där sitter han. Skjuta. Skjuta den jäveln. Marlo? What's the name? My name's Ripley. I'm with the company. Here for your empty box already? I'm with the company. I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing 15 years ago. You serious? Shit. Shit, det är bra. Yeah. We never found her ship, Ripley. Just the recorder. But you sure as hell found something else. What happened out there? I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal. Just start talking. I want to know everything. Everything, I want to know everything. Whoa. Com check. You get me, Lewis? A little fuzzy, Marlo, but you're coming through. Let's go to the rim then. I want to get to that beacon in one piece. If you're looking for a piece faster, I've got something for you right here. I'd need scanning equipment to find it, Heist. Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes. Vem pratar? Kawabunga! Nu kör vi! There you are. Foster, Meeks, keep your eyes open. Jävlar, vilken signal.
där borta. Ja, nu får jag gå före. Men du, ska du stanna här? Jag tyckte det var en bra idé. Och kolla, de har så här Ghostbusters ryggsäck, eller lådor på ryggen. Hugon och Carl. Tobelito. Men de här var snyggare. Rör på fläsken nu. Vad gör hon nu då? Eller han, eller den, eller det. We keep going. We've got the tracker, it'll see us through. Don't worry. If it's a distress signal, they wouldn't have lasted. Which means we get the salvage rights to anything we find. All right. Jävlar vilken signal jag har. Malo. I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here. Men flöa på det. Gonna need a lift. Heist, over here. Give me a leg up. Chop, chop, hjälp mig. Hey. I found a path. Checking it out. Then you wait some more. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nej, inte ramla, inte ramla. Good. It was a close one, though. Don't think I'll be able to get back the way I came. Just watch yourself, you hear me? I don't know where to go. Gick jag fel håll nu? Så då har vi. Men jag har då inte hittat något. There's a fissure in the rock. Stand back. I'm gonna blow it. Nu ska jag sumpa där. Go, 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 go! Jävlar, vilken smäll! Vilken jävla smäll! Wow! Nu är det dags att komma, eller? Igen, vad är det frågan om?
Var det heist? Jaha. Och... kom igen. Och hej. Wow. Jag har ingen aning om vad det är, men... jag kommer inte köra mer. Vi klarar spelet. True story. Kinky kinky. Alltså du gass. Vad säger du då? Som flickan sa. Nu är det bara tre. Där. Jag har ingen aning om vad det var. Ett rymdskepp kanske? Eller... ja, jag har svårt att säga. De här går jättenära varandra. Och så kommer han och går typ 5 mil bakom oss. Derelict. Är det kinky? På utrikeska. Det är bra att jag kollar mig bakåt för att jag är orolig för han bakom oss. Fan, jag kan inte skjuta. Something big. Som flickan sa. Say what? High five. Vad en jävla promenad det här. My god. Careful with what you touch. I don't want anything damaged. Som flickan sa. Nej, killen sa. Fan också. Vem han? We're wasting time. Have a look around. Nu fattar jag ingenting. It was a life form. Now it's our property, salvage rights. We need to stake our claim before anyone else does. And the Isadora is not prepared for something. Macy. Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here. Marlon, we found something. Tracks. What? Tracks? Looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this. What is it? Tracks lead here. Same name that's on the flight recorder. Nostromo. Men kan flöa på en människa. I can see that. Shit. Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below. Vart husar kommer ifrån då? Är du här nu igen?
Den stackaren är bara med i den här explosionen för att lyfta mig. Jag ogillar ju det här något enormt. Meeks, I found the beacon. I'm gonna check it out. Disable. Finns det en off-knapp här? Vad känner vi ändå därifrån då? Att man stoppar in handen eller något. Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting. Oh ja. Korrekt. De hittar allting när jag är borta. Jag får aldrig se någonting. Ja, jag vet. Bra beskrivet. Vad har de gjort nu för någonting? Jag bara håller på att förstöra dem där. Jag hade velat vara med på den maten när det sidade spelet. Ja, eller hur? Eller avgen snarare. Nu är det högt. Dörr upp. Hasta la vista, baby. Jag ser inte speciellt mycket. Shit. Oh my god. Tusen är det där då? Vad är det för något? Mysigt. Amen. Det där hade man ju... Det där kunde man ju ana. Nej. Ja, det var också för mig. I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlowe. Is that right? Well, you know where I am. Wait. My board and the text fire just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B. Set it up. Whatever's happening, I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. Ja, men vi sparar lugn. Märker att vi har lite att se det och jag. Ja, men jag tycker faktiskt vi tar en kväll i veckan. Eller sådär. Tycker det var en bra idé. Och vart tusan gick han då? Let's hope this thing works. It's an nice. Animal. Animals are afraid of fire. I hope you're right. Vem fick en flamethrower då?
Nu snackar vi. I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire. I'll coordinate from here. Ja, jag är fortfarande kvar. Nice. Ska du följa med? Nej, det ska du inte. Jag bara sitter här. Att ni inte skäms. Jag vet inte vart jag ska. Dit ni ska. Vi ska hålla vänster. Inte redan väl? Nej. I nästa rum ska vi hålla vänster. Nej. Ricardo's moving in ahead of you. Jag sitter och tar en kaffe. Processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Is Samuel's okay doing that? Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. I guess. Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. Nej, så hon säger. Okej. Första hissen. Oh yeah. Nu börjar det hända lite saker i det här spelet, eller hur? Det var lite svårt startat i början. Passa på att skjuta han som fick facehuggen på sig. Hur vet jag vem det är då? Ja, smart där. Det är kanske lika bra att avsluta hans lidande. Eller som vi brukar säga i branschen. Jag bara prickskytte på. Kan inte vara här borta? Nej. Station serving seeks and communication technologies, tech support service. I'm in the SysTech Spire. Uh-oh. Okej, vad ska vi stänga av då? Vad är det för skillnad? Speaker system. Vad har vi då? Unstable system. If you find our transit service deficient, please fill out one of the forms provided. Fråga vilket håll jag ska åt. Tror den här åt. Nu blir det krypa.
Jag älskar verkligen ljudet när man kryper det här spelet. När man drar fötterna efter sig. Det låter så mysigt. Nej. Fuck. Ja, hur tusan ska jag hitta där då? Men du. Hur tusan ska jag hitta den då? Det går ju oerhört mycket. Inget jag kan göra här. Nej, jag tror bara var meningen att man skulle släcka elden. Så. Q. Jag hör hur många som helst med. Wait, what's wrong with this station? It's always been falling apart, but because of the decommission, a lot of the systems have been shut down. Add to the fact that everyone's too busy trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos. Vilken sida kom jag ifrån? Jag kom härifrån, va? Ja, det gjorde jag. Och här har jag varit, och där har jag varit, och här har jag inte varit. Ska jag gissa att de här är snälla eller? Bask. Kan jag skjuta dem?
Did something back there just explode? That's the least of your problems. The creature's nearby. You heard the lady. Let's go. Jag ska ju där igenom. Här tror jag har varit. Frågan om jag ska åka upp med hissen. Eller om jag ska gå igenom här. Det var inte så mycket att diskutera. Eller ska jag upp med hissen? Jag ska åka, ska jag gå upp först och kolla. Vad kan jag hitta här uppe? Vi tar hissen. Men jag har för mig att jag har varit här förut. Vi sa ju det, jag körde ju om den i början precis det där. När jag sprang där upp och sen var det någon som i chatten som hjälpte mig. Och sa att jag skulle gå höger, höger. Vänster. Rakt fram och vänster. Jag kommer ju liksom därifrån. Vad betyder det där att det blinkar? Att det är någon annan våning eller? Vart skulle jag, om jag var, om det var där nere, vart skulle jag då liksom? Hur som helst så ska jag dit ner. Och hur kommer jag dit ner?
Ja. Om inte jag minns helt fel så var det en... Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds dredged up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Jag gissar på att det är här. Vad skulle jag använda? Nu hörde jag inte vad det var. Var det någon som hörde vad jag skulle göra för att öppna? Vi kanske ska döda honom då. Ricardo's finalizing the lockdown. Kan det vara så? Vi kan testa. Nu är frågan om de hörde mig. Det gjorde de.
Mm. Jag tror ändå det lite enklare faktiskt. Får jag hoppas. Där nere var ingenting. Menar du? Maintenance access shut off. Okej, vi måste in här först och sen tillbaka. Okej. Efter det här så ska vi gå tillbaka. Ja då, Klax, det är lugnt. Jag måste bara sluta. Det känns som att jag måste klara det här. Antingen så failar jag det och ger upp idag. Eller så... Kom igen. Kom igen nu, Krax, hjälp mig här. Va? 77-89. 77-89. Q
news. It's Ransom. I just got your query. Yes, I have been in our transmission relay archive, and I've done some decrypting. I'm looking for crew logs that passed through Sevastopol a while ago. I know you're concerned. Reception is closed. Good job. Come to the server farm. Quiet. Sent from the edge of Thetis before a ship started its trip home. Nothing that's gonna break anything. Still, no one else needs to know about it, right? What's going on? If you talk, well, there'll be consequences. I mean, there's plenty Marie doesn't know, right? Leave them decoding and let me know when they're done. We can keep this civil. Shutdown at the terminal inside the server farm. You need to trigger it from there, then get out. I'll keep your exit open till you're through, then shut the trap. Jag fattar inte. Jag ska aktivera. Kan jag göra någonting här? Var någonting här? De gjorde i sitt rum där borta. Dagens tips, om man håller i R så fyller han på alla. Lock down the server farm. Nu går det lite segt här. Vart tusan låter någonstans?
Ser ju inte vart det är. Oh crap. Kom igen, nu hittar vi någon knapp att trycka på här. För nu skulle jag kunna gå tillbaka, jag fattar inte. Vi tar och avslutar där, tror jag. Så får jag tacka så jättemycket för att ni har tittat. Och glöm inte att följa mig på mina sociala medier. Så hoppas jag vi ses snart igen. Ja, tack för att ni har tittat. Tack så mycket Gas. Tack så mycket Krax. Tack så mycket Sifus och alla som har varit inne. Mycket trevligt. Hoppas vi syns i helgen som sagt. Det blir en long stream. Ha det bra. Hörs vi. Tja.